Då ska vi gå in på brottets subjektiva sida efter att ha detaljstuderat brottets objektiva sida. Och här är en liten kort introduktion till det som komma skall vad gäller brottets subjektiva sida. Ja, den subjektiva sidan utgörs av gärningspersonens avsikt och eller eventuella oaktsamhet. Vad är det som har orsakat, ja vi kan säga så, vad är det som ligger bakom, vad är det som driver gärningspersonen till att göra en gärning, en handling som till exempel får en viss effekt. Alltså här är man inte ute efter att förklara motiv, det är inte samma sak. Även om motiv kan användas som bevis för att styrka den subjektiva sidan som åklagaren gör gällande. Det kan vara intressant att veta att person A var skyldig person B pengar. För det kan styrka ett uppsåt som vi ska prata om här på den subjektiva sidan. Men det är egentligen inte liksom motivet vi är ute efter här, utan gärningspersonens inställning kan man säga till handling, effekt och eller fara. Och det finns, som vi har pratat om tidigare i min grundläggande lektionsserie om straffrätt, två olika typer av subjektiva rekvisit. Och sen så i den här lite mer fördjupade lektionsserien i straffrätt så kommer vi då gå in på fler detaljer kring de här subjektiva rekvisiten än vad vi gjorde i grundkursen. Men som sagt var än så länge mest en introduktion här då. Och vi har då uppsåt som på latin blir dolus och oaktsamhet, culpa. De här två begreppen, dolus och culpa, används ibland, så det är bra att känna till dem. Culpa används också mycket i skadeståndsrätten bland annat. Det är lika bra att lära sig de två begreppen. Huvudregeln, och det här pratar jag också om i grundkursen egentligen, är att en gärning ska bara anses vara ett brott om den har begåtts uppsåtligen. Man kan säga att det där är utgångspunkten, att för att någonting ska vara ett brott så måste gärningen ha begåtts uppsåtligen. Och som vi ska se snart, effekten måste också ha varit förväntad och efterfrågad, ja, önskad om man säger så. Här har man en någon form av presumtion om uppsåt som brottets subjektiva sida. Och det gör att det behöver inte stå någonting i den specifika straffbestämmelsen om att den här gärningen ska vara begången med uppsåt. Utan de brott som är så kallade uppsåtsbrott, de innehåller inte någon uttrycklig beskrivning av brottets subjektiva sida, brottets subjektiva rekvisit. Däremot är det så för att ett brott ska då kunna begås med den andra det andra subjektiva rekvisitet, oaktsamhet, då måste det framgå på något sätt av straffbestämmelsen. Så vi har ju pratat här om vållande till annans död, den som av oaktsamhet, står det ju. Och då är det den, ja, då har vi ju det subjektiva rekvisitet oaktsamhet explicit uttryckt i straffbestämmelsen. Så vill du veta om du behöver bestämma, och det behöver du behöver för att du ska kunna jämföra i den juridiska metodiken här verklighetens rättsfakta med ditt case, eller nej förlåt, verklighetens rättsfakta som i det fallet oftast när vi pratar skolvärld här då är ett fiktivt case. När du ska jämföra det med lagens rekvisit så behöver du ju på något sätt bestämma dig för att okej, det här verkar som att det här inte är ett uppsåtligt agerande, då ska jag leta efter oaktsamhetsbrott. Eller det här verkar som att det är ett uppsåtligt agerande som har lett fram till döden, då ska jag leta efter brott som har effekten död genom ett uppsåtligt handlande då. Där vi då alltså inte behöver leta efter ordet uppsåt, för att det är ju då huvudregeln att det ska vara det enligt
1-2 brottsbalken. Och vill du veta istället då vilka brott som är oaktsamhetsbrott så letar du efter ordet oaktsamhet eller vårdslöshet kan det ibland stå också. Yes, det var introduktionen till den subjektiva sidan så kommer fler detaljer i separata inspelningar här.